Det är för lite kossa in. Och det är rakiskt. Då är vidare så här mycket. Ja, det är det är bara de sa att de har tagit ut några. De har tagit ut många skogar det går att ta ut. De kan ta ut, men de tog ut så många som det går att ta ut. Ja, men det går. Det är bara till det med Eva Jannberg. Man behöver inte hålla i den Nej, man vet inte så mycket, vet du. Då är det vanligt. Det är bara idag de tar ut många spårvagnar de kan ta ut. Hur många det går att ta ut. Du ser, kolla, det går inte. Alltså, det går inte för en fart. Kolla, den är överfull. Ja. Titta, kolla vad fart. Skulle någonting hända så frågan är vem som får stå för det. Det är vi som blir skadade. Det är vi som får stå för. Och det är inte roligt. Nej. Och sen kanske kan trafiken få lite kladdermål. Det är de som får mest. Ja. Och det är inte... Det är för att det inte kostar något. Det är rakis då. Och vet du, då blir jag mer fak i spårvagnen. Mm. Men jag menar, då kan man ju egentligen lika gärna vänta i 15 minuter. Ja, ja, som det är lite minne på. Ja. Är det någon som står vid dörr 2? Säg in lite vid dörr 2, så har jag bra, tack. Ja, det kommer att vara så hela dagen så. Hela dagen kommer att vara så mycket. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det.
Jag ska inte hålla på att sträcka på nya vagnar.
spåra bara jag. Mamma, jag fortsätter och så kommer jag tillbaka sen. Jag kommer tillbaka sen. Åker vi tillbaka. Ja då, sätter de. Jag ska bara åka en.